Konstnären Lars Vilks överfölls vid 17:30 på tisdags eftermiddagen när han höll en föreläsning på Uppsala universitet. Föreläsningen filmades och kameran fångade överfallet. Föreläsningen hade precis börjat när en man reste sig ur publiken och sprang fram mot Vilks. Vilks säger själv att han fick en så kallad dansk skalle i bröstet och ett slag i ansiktet så att glasögonen gick sönder. Stor förvirring uppstod i salen efter attacken. Polisen i Uppsala bevakade Vilks föreläsning och även en polisman blev misshandlad under tumultet. Efter överfallet fördes Vilks i säkerhet. Två personer greps strax efter attacken. Vilks föreläsning handlade om hans egna konstprojekt och ämnet konst och yttrandefrihet. Och det var när Vilks visade en film med sexuellt innehåll som stämningen blev hetsk. Konstnären Lars Vilks har tidigare utsatts för flera hot sedan han avtecknat profeten Mohammed som en rondellhund.